Skräddaren Karl Ivar Wennerlund, som allmänt kallades Edvard, reste 38 år gammal till Nordamerika med sin hustru Karolina. Efter att ha tjänat ihop pengar återvände paret till Bellevue och byggde sig en fastighet som kom att kallas Bellevue. Edvard ägnade sig till en början åt sitt skrädderi, men då mejeriet startade 1929 lät han bygga till fastigheten och började med spesseriaffär, som kom att bli den andra affären i Bellevue. Tillbygget kom i folkmun att kallas för bikupan eller drevskjulet. Ett drevskjul var ett tillbygge till en ladugårds loge där man med häst kunde driva ett tröskverk och bönderna fann affärsutbyggnaden mycket lik en sådan utbyggnad. Till en början fick Edvards hustru Karolina hjälpa till i butiken men så småningom anställdes en medhjälpare. En tid efter att hustrun avlidit, 1936, sålde Edvard affären. Edvard som var född i Etshult blev senare bekant med Hilda Amalia som var föreståndarinna för ålderdomshemmet på födelsorten. Tycke uppstod och de gifte sig. Äktenskapet blev dock kortvarigt. Edvard avled redan 1939, 64 år gammal och änkan flyttade 1940 till Sillerud i Värmland. Vännerlunds affär fortsatte under nya ägare och verksamheten var igång fram till julhelgen år 2002 då verksamheten lades ner för gott, och i och med det var Belle utan livsmedelsaffär.